Sådär. Då löser jag den här genom att först multiplicera med 5 på båda sidor. Så Då får jag 3 multiplicerat med 10 upphöjt till x är lika med 5 gånger 6. Det är 30. Och så Sedan har jag en decimal så blir det 3,0. Sedan så dividerar jag med 3 på båda sidor. så får jag 10 upphöjt till x är lika med 1. Så Då är frågan vilken exponent har jag till basen 10 för att ge resultatet 1, ja då måste det här xet vara 0. Och Det löser jag genom att först ta Lg på båda sidor. Så får jag x är lika med lg1 och lg1 är 0. Så x är lika med 0.